Tja! Välkommen tillbaka till mig, GTA Online. Idag så kör vi Sumo 5. Femte utav sex banor som finns. Så att där står det Push the other teams of the cargo ship. Och det är två teams på fyra var alltså. Så att det känns väldigt kul. Alltså cargo ship, jag vet inte, är det den här uppe? Det måste vara det. Jag tror vi vinner vid Simeon nu. Vi kör vidare på Issy, alltså det är bästa bilen att ta typ. Jag vet inte, jag tror man kan väl säkert ta de andra bilarna, men jag gillar vår Issy. Den har inte svikit oss än så länge, så att det är nice. Men jag tror väl... Cargo ship, det måste väl vara här alltså. Den som vi ser bakom, den som man, kommer ihåg det heistuppdraget när man snor Casco, heter den så? Jag tror det, den avskola gamla såhär Alfa Romeo och Ferrari liknande bilen. Jag tror det var här nere från, oh, jo, då hoppade man upp på den här båten. Ena laget gick och såhär snodde polisbil och typ såhär kamouflerade sig som poliser. Och andra laget gick ner hit och såhär öppnade, såhär letade upp såhär vart bilen stod. Och snodde bilen och typ tog den till Sandy Shores, var soft. Jo, då är jag uppe, okej, soft. Det här är 15-16 banan i alla fall. Så att, ja, det är kul. Min favorit än så länge är antagligen... Oh, den här var läskig. För det är såhär... Jag undrar om det går typ trilla ner där. Vi ska inte köra över först. Vi väntar på de andra att köra över. Och sen så kör vi över. Så vi inte bara såhär krockar. Och den här banan vill jag ska ha. Han åkte ner. Nej, nej. Åh, nej. Åh, vad läskigt. Det här är en jätteläskig bana. Kan jag putta? Oj, jag fick en geja. Jag hjälpte till att döda Jaja. Jag är så jäkla snäll. Jag bara, kan vi köra över här då? Och det kan man. Men ifall man blir puttad sådär så hoppas. Han puttade, det blir inte annan än teammates. Han puttade in en fiende. Alltså, jag orkar inte. Men min favorit än så länge är nog antagligen... antagligen när jag körde innan Sumo 4 på Maze Bank. Oh, han ligger illa till Larix, Slimming Sexy, Gracie, Moisey, Daxi, vad han heter. Jag gillade Maze Bank. Alltså den var cool. Den var svår men cool. Och sen så gillade jag också den på Widewood Motel och... Åh, han fick en snuppe! Han fick Big Ozyk. Åh nej! Ah, han trillade! Det var bra försök alltså. Otto May tog det. Svensken tog laget för undan. Fel lag. Jag vet inte ifall... Jag tror det var till den var för några dagar sedan alltså. Så att den är rätt färsk. Men kan vi skriva chatten? Nej, det kan vi inte. Men jag gillar det, alltså det var kul upplägg med de här läskiga hålen man kan trilla ner i. Men så jobbigt att vi dumpar, vi blir såhär knuffade av en teammate som knuffar in en annan bil. Och så jag bara åkte ner, jag kan inte säga till honom någonting alltså. Det var jobbigt. Det jag är rädd för ska hända är att det är nu i början att vi ska köra två pers över den lilla bron. Och bara en av oss dör, om man dödar sin teammate. Alltså det måste jag helt kolla, den här bron är alldeles, eller man kan köra över. Jag tror inte man måste köra över bron va? Jag tror man kan köra över så här. Ja det kan man. Jag tror, jag testade i den alla fall. Åh, fick vi någon? Åh, han ligger illa till. Kan vi? Nej, jag klarade sig. Kan vi komma här? Åh nej, jag hjälper min teammate. Jag dog för min teammate. Kom ihåg mig. Jag dog för teammate. Jag vill hjälpa honom. Jag vet inte. Jag kanske hade klarat sig ändå. Det kändes. Jag såg en teammate innan. Jag bara, vi måste hjälpa. Jag är så snäll. Jag hoppas jag får lite karma poäng för det. Han dog ändå. Okej, vi är en teammate mot fyra fiender. Han dog hårt alltså. Jag vet inte ifall det var det bästa. För laget att göra sådär som jag gjorde och putta upp vår teammate eller inte. Men den här banan var ju galen. Alltså man får trilla ner överallt. Det är såhär weenie issy också. Alltså det är vilat. Det är så lite den här lilla Mini Cooper. Okej, vi kanske borde tänka lite mer såhär var man för sig själv. Och ifall vi ser någon såhär i knipa så bara. How could they survive and we all died? Alltså jo, rätt simpelt. De puttade ner oss. Han bara såhär, ser inte logiken liksom. Men get good. Get good, jag har det. Vem skriver så? Vad är det såhär 2005 eller vad händer? Okej, coolt. Vi kör. Nu är det dags alltså. Det är runda 3. De leder 2-0. Alltså vi kommer torska. Jag kissar redan nu. Vi är ju stortorskat. Vi har ingen chans mot de här snubbarna. Kan vi köra? Alltså jag tror man kan liksom. Kan vi få? Oj! Okej, det här funkar rätt bra. Big Ozyk. Get good. Nej, han get good alltså. Åh nej. Vi ligger illa till. Vi klarar oss. Åh, två stycken av teamet. Åh, tog jag dem? Nej, jag gjorde det. Jag bara tog. Jag trodde jag skulle få dem. Min gubbe, okej, jag tror vi kan. Jag tror ni... Alltså, vad hände med Sweewolf och Otto Mayer? Vi frågar. De jagar mig. Jag åker till kanten av banan. Alltså, jag hoppas de tar den här. Två mot en. De klarar. Alltså, kom igen. De har. Ta Big Ozyk. Och så kan man skriva så här, get good till honom efteråt. Alltså, det vore så kul. Alltså, ifall vi tar dem. Det första jag skriver är get good. Alltså, det vore så bra. Snälla, jag vill så gärna skriva git good. Alltså det vore så kul. Kom igen, nej det är inte Larix. Nej, han tog teammaten. Det är en mot en, alltså det här ser inte bra ut. Jag litar på Larix Limix. Oh man, han blev utknuffad.
Nej, det var tråkigt. Gitgud-snubben tog rundarna sen. Men alltså, vi blev jagade till kanten av båten, för vi blev utknuffade nästan. Och jag har två bilar efter mig. Helt plötsligt har jag inga bilar efter mig. Vad hände med bilarna som var bakom mig? Min fråga, alltså de var bara borta. Alltså, synd att du åkte på köpet. Jag vet inte, jag tror att de körde in i varandra och dödade sig själva. Jag vill gärna se vad som hände. Säkert, askul. Men jag var upptagen med att överleva, så jag hann inte titta tillbaka sen. Okej, jag vill döda den här snubben och skriva git good. Det är mitt mål med matchen. Det spelar ingen roll förlorar. Så länge jag får skriva ett git good till honom efter att jag dödat honom, då är jag så glad alltså. Då är jag så glad. Massor av sumo, det är så kul. Den här banan var, jag gillar den banan. Den var svår och vi blev totalt utklassade. Alltså vi blev söndagda, men jag gillar den ändå alltså. Jag såg att det var en liten snubbe som såhär försökte smyga bort där borta. Jag ska testa hålla mig där doggen på vårt lag. Jag ska testa hålla mig undan. Åh, git good. Han dog, jag fick skriva det. Det var bra. Git good, jag fick göra det. Äckligen, git good alltså. Vem skriver? Åh nej, och vi ligger illa till. Jag bara står stilla, jag rör mig inte ens. Alltså, okej, nice. Jag blev räddad av en teammate. Det var tur det alltså. Jag stod ju helt låst där, jag kunde inte göra någonting. Kan vi ta Swing Wolf? Jag är med. Alltså, vi har två stycken. Åh, nu har fan mer kraft än mig. Åh, nice. Larek-snubben kommer. Åh, Ottomania blev åkt ut. Kan vi... Nej, men det är jag. Åh, jag tog en kill. Jag har gjort något för laget. Något för laget. Okej, det är 2-1, va? Nej, vi vann. Nice. Bra jobbat, Larek. Mexi-snubben. Bra grejer. Första rundan. Jag fick skriva git good och vi vann en runda. Mitt liv är lätt. Alltså mitt liv är... Jag bara pikat. Jag har pikat. Alltså jag behöver inte göra någonting mer nu. Det var... Jag vill skriva git good igen, men det känns som så här kasta salt i såren. Alltså han skrev git good innan. Jag vet inte varför jag finner det så kul, men det är så här oväntat att de skulle någonsin skriva det. Liksom. Det är så här sånt man inte tror på. Att någon någonsin skulle ta sig tiden att skriva. Men... den här Buziak-snubben, han tog sig tiden att göra det och det var kul alltså. Men skulle byta låt lite samt här. Men det är dags för en ny runda. Jag vill inte torska den här. Vi ska ta den, okej, okay, redo. Jag ska låta min teammate köra först fram. Jag är bakom honom, jag är redo här. Oj. Jag hoppas jag inte hade min teammate där det såg ut. Oj, jag åkte ut, nice, vi leder. Vi har mansövertaget, bilövertaget. Okej. Kan vi komma runt på den här sidan? Det är ingen... Åh! Gitgud-snubben åkte ut! Gitgud-snubben åkte! Vi ska ta Swing Wolf, okej? Okay? Vi ska jaga redan. Kolla! Ner med Swing Wolf! Ner med honom! Oj! Jag hoppas inte... Oj! Döda honom! Nice! Okej, okay, vi är alla fyra mot Swing Wolf. Nej, vi är alla tre mot Swing Wolf. Jag puttar honom. Han pekar finger åt oss! Vad är det för stil? Vad gör så? Jag gillar att han tar sig tid och gör det då. Kolla på alla. Jag står stilla, jag rör bara så jag pekar fingerknappar och pekar tillbaks. Han pekar finger åt oss, därifrån ingenstans kommer teammaten bara knuffa. Alltså jag stod stilla, jag gjorde ingenting annat än att hålla in så här, peka fingerknappen och ta dem. Kommer teammaten från ingenstans och bara kuttar dem. Alltså det var... Vi har comeback på gång här, det står 3-2, första till 4, alltså det ligger tajt till. Jag vill vinna över Gitgud-snubben, det var kul. Men sen ifall andra lag vinner också då, för vi ser en massa crewmedlemmar där, så att det är så här. Känns oavsett som det, hur den går så är det nice alltså. Men jag gillar banan, vi får definitivt köra den flera gånger. Jag vill gärna, de första två banorna tyckte jag var lite så här. De var okej, men inte favoriter. Men just de tre senaste vi har kört, med motellet, Maze Bank och den här båten, alltså de är ju så här on point. Alltså de är helt säkert typ så här proligaste någonsin, så de får definitivt köra flera gånger. Jag hoppas det går att köra andra klasser också, för nu har vi bara så kört Win Easy typ såhär 7 avsnitt på raken, känns det som. Alltså att det vore kul. Åh, vad han blir rundstutsad! Den där stackaren alltså, nej, chans! Oj! Okej, vi drar. Jag vill inte dö. Jag har någon som jagar oss. Nej, putta upp mig själv! Jag outplayade mig själv alltså, jag försökte göra en sån här cool manöver och det gick inte. Jag borde hålla mig till raka vägarna, men jag hörde att det var någon som dog bakom mig. Jag hoppas det var en fin det. Nej, det var dumt, jag såg det var någon som jag... Åh, nej. Han dödade sig själv, han gjorde så jag gjorde. Nej, vilket hemskt sätt att avsluta matchen på. Vilket hemskt sätt, alltså jag blev nedjagad, jag var ju såhär asrädd. Men en annan stund var säkert, vi bara dödade oss själva. 12 000, det gjorde som mig, alltså Swing Wolf gjorde också så eller. Jag trodde det skulle vara så här lätt att komma över där, det var inte rätt alltså. Det var en riktigt kul bana. Alltså det var en riktigt kul bana. Men jag och Swing Wolf gjorde samma sak till den. Jag bara körde ner för kanten. Det var jätteklantigt. Det var svårt att komma runt. Jag trodde det var lättare. Git good snubben kom etta alltså. Det var good sumo. Nice. Eller hur alltså. Såg du det? Vad heter det?
Det var MLG Majors. Det är bara så här, typ så här Navi som har kört mot så här något lag. De typ så här vann mot så här Astralis eller någonting. Så hör man så här, det är så här svart screen, så hör man så här, good game motherfuckers. Så man bara såhär, vad hände där? Alltså det var så askonstigt, helt galet. Okej, i alla fall allt för avsnitt. Glöm typ långt om det. Så syns nästa avsnitt av GTA Online.